Händemark. Och här kommer skottet i mål! Kåkanen gör 2-1 för Malmö. I powerplay. Mattsson. Försöker man sig närmare in i mål! Allan Quine, 3-2 Malmö! Ja, 30-åringen har presenterat sig som målskytt för andra gången i matchen. Vi har två stycken tvåmålsskyttar. Pajoniemin håller undan, tar nytt skott i mål! Jubel för Malmö! Kåkanen! Lassen håller i den, men över till Kåkanen så får du skottläge! Ja nu! De finska stjärnorna levererar! Kåkanen gör sitt andra mål för säsongen! Pajoniemi tar sig fram till ett bra läge! I Brostad då, hittar upp till Ivarsson som är vidare. Oj, kortaren, och det är 2-0 Malmö. Ja, killen är en hit så här långt för Malmö. Janne Kåkanens fjärde mål, han toppar målligan i SHL. Mer från Kåkanen som har varit aktiv i öppningen av matchen. Oj, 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 oj. Det är mål, Kåkanen skickar pucken på bladet. Bara går vi mål. Från Kåkanen. Oh, vad nära att han fick den. Karl Persson, Kåkanen. Så är skott. Tar sig fram och gör det där. Skickligt och då är det 1-0 för Malmö. Teemu Kivihalme gör sitt fjärde mål den här säsongen. I spel 5 och 4. Alltså redan uppe i 3. Men det turen hamnar för 2-0. Pucken, nej! Domaren slår ut med armarna, ska ringa, men pucken är över mållinjen. Då är han där igen från Barnekov. Men beslutet på isen, det är att det inte är mål. Situationen som har blivit lämnats, beslutet på isen är ej mål. William från Barnekov gör mål igen. Som nu spelar ner på resultatet såklart. Skaffa sig ett läge här genom Galvas och då är det mål igen. Var det spiken i kistan? Det är 4-1 för Malmö. Jakob Galvas gör sitt första mål den här säsongen. Jag kan driva på och få iväg ett avslut också med 2-0! Janne Kåkanen! Så
tickar det upp 5-0 Malmö. Här kan det komma ännu mer. Kokkanen. Oj, oj, oj. Det är 6-0 nu. Janne Kokkanen. Oj, det var 8 sekunder sen nu. Mellan femman och sexan. Träff på pucken. HV-spelare som är liggande. Och så kommer avslutet. För ett 8:e Malmö-mål ikväll. Lauri Pajuniemi gör 8-0 Malmö. Jättebra powerplay-spel från Malmö. Man spelar runt pucken. Det är heller inget passningsalternativ. Istället är det Pajuniemi och det är pucken i fjol! Pajuniemi gör mål! Malmö får 2 chanser! Lauri Pajuniemi gör sitt 4:e mål och Malmö har tagit ledningen. Och vad händer då? Man spelar med 5-4-match i den här uppställningen. Pajuniemi, Händemark. Åh, vad fint att få komma fram Carl Persson och göra mål igen. 1-0 Malmö. Persson tar pucken. Persson in framför mål. Persson gräver loss pucken till Pajuniemi. Inte skott från Quine. Istället från Kokkanen som spelar. Och det är så vackert! Och det är 2-0 för Persson och Malmö. Lauritsen bra spelat, här kommer Pajuniemi och han mätar skickligt i friläget. Lauri Pajuniemi framspelade Marcus Lauritsen. Malmö mätar igen. Och det är 4-1! Det kommer 4-1 dessutom! Kokkanen som skjuter den pucken ligger med och så studsar den via Lehtinen bort. Quine in i slutminuten. Här kommer Pajuniemi, skjuter i mål! Reducerat i Malmö. Kokkanen, här är man passningstempo, kommer, lägger man över till Kokkanen i mål! Och Reagan är utvisad. Kokkanen gör mål. Hans 7:e för säsongen. Han är alltid på isen när Malmö gör mål i powerplay den här vintern. Som med god skridskåkning passerar flera spelare i mittzon där, gör det riktigt bra. Pajuniemi testar skott i mål! Och lite grann från ingenstans så är det Malmö som tar ledningen. Matchen som har lett upp till den här, får se om det fortsätter. Stan har ju sin sida varit helt enorma i spelet genom det här dubbeläget. Här, bra skott i mål! Lauri Pajuniemi! 2 skott på mål, 2 fullträffar för finländaren. Trots god kontroll, Kokkanen, och det är inte så långt borta det där. Går för det bortre krysset. Han med sig Carl Persson, han var fint spelat till 1-0. Fredrik Händemark, oj vilken passning av Carl Persson. Som hade via Pajuniemi den stora chansen. Spelar man sig in mot Pajuniemi. Kokkanen i mål! Jesper Pettersson satt utvisad. Jubel för Janne Kokkanen. Fram den här. Fram till Lauri Pajuniemi och här då, kolla Händemark på det där läget och där sitter det också 1-1. Han var utvisad när Skellefteå gjorde ledningsmålet, men här kommer kvitteringsmålet från Händemark i powerplay. Efter nästan exakt en minut spelad. Det är 59 sekunder. Ivarsson får genomskottet i mål, det är styrning framför målet. Jag tror
som langar in skott från blå linjen. 3-1 Malmö. Vidare utan vänsterhandske. Fastnar på målbur, men återhämtar den nu. Carl Persson tar sin där och sätter 2-1 Malmö. Carl Persson. Malmö har vänt matchen och leder med 2-1. Det är efter knappt 4 minuters spel av den tredje perioden. Hittar han en lucka bakom Mattias Ward. Nemi behåller den i offensiv zon för Malmö. Och kockar den! Oj, vilken fastning! Och kockar i mål! Carl Persson! Det är nära att Rifan ginner dit! Det är kvitterat! Det är 3:41 kvar! Och där står två rödhökar mitt i det gröna fältet. Och här dansar man, för nu är Malmö tillbaka. Driver man med Kåkan än och det är mål direkt, det är mål direkt. ...1-0 Malmö. Hos Lars Mattsson. Tar pucken tillbaka, ger retur och det är mål! 2-0. Ryan. Boxen är så här långt solid. Kockanen, Ryan, i mål! Malmö med 2:56 kvar. Gör man reduceringen 3-2 och då åkte bollgivarna ner, ja. Rödhökar står upp och känner vittring. Kockan är på nytt. Nej, nej, nej! Det är mål! Eller, ja, det är mål! Det kliar i ribban, tror jag. Men är det tydligen inne eller inte? Det är videobedömning. Malmö jublade direkt. Efter videobedömning kan vi se att röd spelare blir inkruffad i målgården där han fått. Det blir mål. Olas Mattsson, många spelare framför Lasse Johansson eller i hans närhet. Kockanen har den. Kockanen kommer närmare. Här kommer Kockanen. Och skott i mål! Malmö kan göra mål! Det är Lassen som trycker upp den i krysset! Och på nytt så öppnar Malmö stora ytor, Staffan. Mm. Och äntligen för Malmös del får man utdelning. Med Badinka. Galvas. Och mål! Och då är det Pajoniemi tillbaka efter 3 matchers avstängning. Nu har han gjort 1 mål, 1 assist. Jag tycker fortsatt att i egen zon så är det ju ihåligare än en schweizisk som lagrad ost. Pajoniemi. Badinka, min vän. Ja. Har du sett? Då får alltså Malmö utdelning. Men då är det bara 42 sekunder kvar. Sandheten som bara låser i veteranfinländer. Oj, vilket misstag i mitten. Vad är det här för läge? Pajoniemi! Och där kommer 3-2. Vad händer? Och det är Carl Persson med ett hattrick! Vad gör Modo? Men åker all... Oj. Alla byter! Händemark spelar för Pajoniemi och där är Persson! Och Carl Persson gör 5-1 för Malmö! Man småspelade lite framför Emil Kruse innan Thomas Kollars lag gör sitt 5:e mål för kvällen. Ivarsson och Ryan. Det där är inget, ett bra försök och så pucken i mål! Eller inte? Jo, den är pucken i mål! Det är 2-1 i matchen. Malmö jobbar in pucken. Carl Persson
Och det är bra passat. Och titta, det är 2-2! Titta, det är 2-2! Och det är Händemark som gör målet! Håkanen, och då kommer reduceringen. Han gör mål i sin återkomst efter skadefrånvaron. Janne Håkanen spräcker nollan hos Joel Asinanti och Malmö kryper närmare. Alltjämt lika läge här inne i SCA-arenan. Andersson har ingen klubba. Kan Malmö utnyttja det? Håkanen i mål! Han gör det igen för Malmö! Den finländska storstjärnan. Och då är det 2-1 till Redhawks. Här är det bara ett mål på de 11 senaste. Kan det komma någonting bättre mot seriens just nu bästa lag i underlägen? Pajoniemi ger oss svaret. 1-0 Malmö. Via Ryan igen. Ryan sitter på skott och ser returen nu på Håkanen skjuter. Och pucken går på Edlund och vart tar du vägen? Det ligger lös. Håkanen i mål! Slutdelen av den förra perioden, riktig Pajuniemi. Håkanen framspelning och mål! Och det är en rubrik. Alvarez som ersätter Pajuniemi i den här kedjan. Och Alvarez som gör sitt första mål i Malmö-tröjan på 6 år. Den går omkull. Utan åtgärd. Carl Persson gör det bra. Och så öppnar han för Håkanen och sen är Björn Trimmer. Och vilket spel! Alvarez, vad är det för mål? Det är ett samspel mellan Carl Persson och Håkanen. Med millimeterprecision, stenhårda plastningar på tejpen. Fyller det skjuter för styrning. Så kommer kontring med Pajuniemi, försöker bryta sig in. Gör det också Pajuniemi, ligger pucken i mål, 2-0! Lassen kommer igenom i skottet, returen ligger där. Två gånger ramarna petas till slut i mål. Och är det inte Janne Håkanen som gör 1-0 för Malmö? Håkanen pressar sig mellan. Oj vad bra han gör det, och då kommer repliken. Håkanen hittar Pajuniemi som reducerar. Ja men visst kan även Malmö spela vacker anfallshockey. Janne Håkanen, Lauri Pajuniemi. Och nu är det 4-2. Ja,